Den här första 1,5 månaden som vi nu varit ute här i vildmarken har vi ägnat åt att försöka förbereda oss för den vinter som kan komma. Ju mer vi är ute, ju större tolerans får vi. Dessutom försöker vi hela tiden leva av det naturen har att ge ifall det skulle uppstå nödsituation. Det är ju mycket som ska göras hela tiden, nät och som ska kollas, ska läggas ut. Man har aldrig en lugn stund. Man vet inte om man kan ligga säkert under natten heller med de här översvämningarna. Ja, björn finns ju också som man alltid ska oroa sig. Jag har sett väldigt mycket spår. Stora spår. Vi har börsa med oss för att skydda oss mot dem. Så att visst funderar man lite på hur det är. Vi har inte haft några problem än i alla fall, men man är ju hela tiden vaksam. Naturen här ute är helt underbar. Om man tittar runt omkring nu så är det dimmigt och de höga bergen är inklädda i dimma och snöklädda berg har vi sett. Och sen den här myggen mitt i alltihop också. Ja, det är tufft. Sibirien hittills har ju varit en fenomenal överraskning. Jag har ju varit i folktomma områden förut och i Patagonien exempelvis var det ju väldigt folktomt och vi kom i kontakt med folk som inte har sett andra människor på 20 års tid. Ändå så känns det mer som vildmark här. Ogästvänligare, svårare och man är mer utsatt på något vis. Så det är verkligen en vildmarksupplevelse. Nu är vi mitt mellan två små samhällen. Den enda civilisation som finns är Saimshan och Sirianka. Vi har paddlat ungefär, vad kan det vara, en 65-70 mil av de 125 vi ska göra fram till Sirianka. Och dit måste vi nå innan vintern slår till och isen lägger sig. För gör den det, då har vi stora problem. Och kylan är på gång, så vi är väldigt oroliga. Ser det ut som en ström längre fram där, eller är det lugnt, eller?